Regnet drar in över Skåne och Ystad har på ett rejält busväder. Men det är inte något som stoppar Stefan och kollegorna som är i full gång och kontrollerar färjorna i hamnen. Nej, it's okay. Finish. Ja, jag ska bara hoppa in och titta här bak. Det är vårt jobb och vi älskar att vara ute och jobba och leta efter recessionsvaror som ska komma in i landet. Och vi står jättegärna ute dygnet runt i det här vädret och letar. Thank you. You can close. Okay, goodbye. En bil som blivit uttagen för kontroll försöker köra ut. Det blir ju naturligtvis en liten adrenalinkick. Att någon försöker köra igenom kontrollen och inte stanna när det är helt uppenbart att man ska stanna. See everybody else is standing over there? Yeah, but why are you driving here? Yeah, you can just rewind. Kollegorna som plockade ut honom och upplevde honom som väldigt nervös. Tyckte det var mycket alkohol i bilen. Så vi får kika lite vad han har med sig. Så vi ska köra tillbaka dit och kolla. Okej, missen. You can come out. Ja, ja. Fast du får komma ut i alla fall. Do you have anything illegal in the car? Nothing. Narcotic? No, no. Weapons? No. Do you have a lot of alcohol? Yeah, because we will marry with my girlfriend. Do you have any proof that you're going to get married in Sweden? No. You have to show us. Okay. Han verkar lite diffus, något frånvarande. Och sen tror jag att han spelar att han inte riktigt förstår oss. Nu har vi rätt mycket sprit, ja. Han sa att han hade 9 kartonger med 12 flaskor i varje. Jag måste bara kvitta. Ja, visst. Syga hela undersidan. Syga hela undersidan? Ja. Yeah. Den bilen den som försökte köra, han har bra mycket sprit med sig. Sig i reservljusbaljan och sånt. Så vi låter honom stå kvar så tar vi med oss honom tillbaka och tummar. Det är ju väldigt klassiskt att personer som kommer att de gömmer saker i reservljusbaljan i detta hemliga utrymme som vi aldrig tittar i. Men denna gången gjorde vi och det var fullt av cigaretter. Mister, så kommer vi snart. Vi ska alldeles strax köra. Ska jag starta bilen? Nej. Ja, men upp rutan så blir det varmare. Ja. Så, den får hade du inte kört förbi och försökt undvika kontrollen innan så hade du kunnat starta bilen. Men nu litar vi inte riktigt på dig. Eftersom mannen redan försökt smita så lämnas ingenting åt slumpen. Därför eskorteras han till garaget där hans bil kommer att gås igenom ordentligt. Kolla du så han kör rätt, Anton. Okay. Now you can show us the documenten that you're gonna get married. Is this? När ska du gifta dig? Vilket datum? Ja, vi vill. Men ni har inte bokat något datum? Nej, vi har inte bokat. Jag måste först hämta dokument. Okej. Vart ska ni gifta er någonstans? Har ni hyrt lokal? Nej. Vi ska kika lite hur mycket du har i bilen. Ja. Så follow my colleague. Du får ju lov att ta med dig alkohol till ett bröllop. Men då ska du ju komma med mer, alltså inbjudningskort. Man har inte bokat restaurang, mat, lokal, präst eller någonting annat och 100 gäster ska komma. Det är väldigt bristfälligt. Ja, precis. Nej, de kanske äter bröllopet också. Mm. Dricka vodka och röka så fan. Ja, jag vet faktiskt inte riktigt hur de tänker. Utan de försöker nog maxa så mycket som möjligt utan att det ska synas vid en första anblick. Min tanke där är att jag inte heller blir direkt förvånad. Det är inte första gången. Alltså, ganska förstörd utrymme. Sitter med ansiktet i närvarande och gråter. Jasså?
Sitta. Oj, han har dubbla lager också. Ingen hade gått så direkt. Ja, det ligger ett lager först som vi tömmer och plockar ut. Sen lyfter vi upp det och kommer ner själva där däcket ska ligga. Det är också fullt med cigaretter. Min tanke där är att jag inte heller blir direkt förvånad. Det är inte första gången. Inte sista heller, förmodar jag. Men oavsett om man röker eller inte så är detta... Detta är ju orimliga mängder att ta in. Dessutom att man gömmer det. Talar ju för att inte få eget bruk. Det vi kollar nu det är ju om vi kan hitta kanske försäljningslistor på alkoholen, på cigaretter. På någon form av dokumentation som visar att detta är till någon annan än till sig själv. Han har ju med sig en hel del värdeuppasar. Ett av dem så ligger kvitton med spriten som är inköpt den här gången. Men det ligger ett antal andra värdeuppasar som är tomma. Det har varit mycket av extra pengar i alla fall. Så de här kvittorna kommer vi ta beslag, se om han har kommit innan med större mängd alkohol. Kött. Och grisklövar. Vet ej om de var till bröllopet eller inte, men ja, de får han behålla. Vad säger vi, Anton? Är detta en rimlig mängd? Nej, vi griper honom. Vi griper honom. Som sagt, han saknar dokumentation. Han har en hindersprövning med sig, men ingenting annat. Det här är helt orimliga mängder. Om du inte har någon dokumentation som visar hur många gäster som kommer, när du ska ha bröllop, var bröllopet ska vara. Nej, det funkar inte. Så vi kommer gå in och gripa honom för smuggling avseende alkohol. Sen blir det en olovlig förflyttning och punktskattepliktiga varor gällande cigaretterna. Yes. Mm. So. Okay, mister. You're under arrest for smuggling cigarettes and alcohol into Sweden. Den här mannen är nu gripen. Vi kommer hålla förhör med honom där han får ge sin syn på den här saken om han vill. Sen kommer vi kontakta en åklagare som beslutar om han ska anhållas eller om han ska köra härifrån. Hade den här personen kommit med lokalhyra, en gästlista på 100 personer och så vidare, ja, då hade vi nog kunnat anse att det är en rimlig mängd. Cigaretterna är fortfarande tveksamma, men alkoholen hade han nog fått köra igenom med.